och mandel under nageln. Var du cool där? Va? Har du blivit utsatt för incest? Nej, det kallas för Parkinsons. Når du sträcker ut tungan låter äckligt. Så säger jag till tjejer. Funkar inte. Sluta prata om dig själv. Nej, jag ska 25%. För att du är dum i huvudet. Värsta skojen i världen på riktigt. Fan, har aldrig relaterat så här mycket sen jag såg på Seinfeld med morsan. Gilla om din mormor har en dotter. Tjockis. Lol, det är ju du som är tjock. Lägg ner. Noob. Svara mig. Jag har testat persika. Den luktar ju gott, men smakar inget bra. Gå dö, fjant, fett och skit. Hej då, fel att du inte har någon som har en bra dag. Kom tillbaka, jag vill inte kissa i min röv liksom.